Välkomna tillbaka! Vi fortsätter vår resa i Wordpress-träsket och har kommit fram till nästa punkt på listan som lustigt nog är punktlistan. Vi ska kika på lite saker man kan tänka på före man installerar och tutar igång med Wordpress. Det finns några saker att tänka på före vi tutar igång att köra med Wordpress. Fråga nummer O som vi kan ställa oss är Behövs ett CMS egentligen? Det finns ju massvis med alternativ till att använda sig av ett CMS såklart. Vi kan ju knacka lite åt vi kan ladda hem bootstrap och bara skriva lite grann. Vi kan ladda hem foundation och skriva lite annat. Vi kan göra massvis med olika saker. Varför måste det nödvändigtvis vara Wordpress? Eller rätt sagt, varför måste vi nödvändigtvis använda ett CMS? Det finns ju många andra saker som vi kan göra än att använda just ett CMS. Eh, om vi nu har bestämt oss för att faktiskt använda oss av ett CMS, varför måste det vara Wordpress? Faktum är att det finns ju en hel del andra CMSer, bortsett från Wordpress. Det finns exempelvis Jomla, ett jättebra CMS-system, eller det finns ett annat CMS-system som heter Drupal jättebra CMS-system och Wordpress. Det är bara en av alla de här CMS-erna som finns. Jomla, Wordpress och Drupal skulle väl kunna sägas är de här tre största spelarna på banan vad det gäller just eh, CMS-er. Men som ni vet så finns det tusen till. Det finns CMSer. det här är väl de tre stora spelarna, Jomla, Wordpress och Drupal. Det är väl de tre stora drakarna i badkaret vad det gäller just eh, fria CMSer. Men sen så finns det ungefär 10 000 miljoner företag som gör sina egna CMSer också. De kostar naturligtvis pengar att använda men en del av dem är riktigt bra och en del av dem är extremt bra till och med. Så Wordpress är absolut inte det enda alternativet till att använda sig av ett CMS. Det finns många, många andra CMSer man kan använda. <coughs> Mer saker att tänka på. Eh, vad det gäller admin-interfacet, för när man installerar WordPress så ser admin-interfacet ut på ett visst sätt. Eh, det här sättet som admin-interfacet ser ut, är det ett sätt som jag gillar eller inte? Vill jag ha det på det sättet? som det ser ut. Det finns många andra saker man kan göra med det här CMS-systemet Wordpress. Man kan låta det se ut på många olika sätt. Så vad det gäller just själva admin-interfacet, vad är det för funktionalitet som vi behöver? Är det funktionalitet som vi kan dölja ifrån admin-interfacet? Eller kanske kan det vara interfacesaker som vi vill lägga till? Det finns plugins för att minska funktionaliteten i admin-interfacet, Ibland är det bra. Det finns naturligtvis även pluggar för att utöka sakerna som finns i admin-interfacet Och ibland är det precis det som man vill kunna göra. Admin-interfacet ser ju ut på ett visst sätt när vi installerar Wordpress. Men det är ingenting som säger att det måste se ut på det sättet för evigt så att säga. Du kan skinna och lägga till och ta bort saker ur admin interfacet också. Mera saker att tänka på. Det finns någonting som vi kommer att gå igenom lite senare som heter kategorier och taggning. Vi kan kategorisera information och vi kan tagga information. Vad ska vi ha för strategi när vi just väljer att kategorisera och tagga upp saker och ting? När vi Bestämmer oss för vad vi ska göra för sida, det är ingen dum idé att faktiskt ha gått igenom vad är det för kategorier som vi ska ha. Vem ska få lov att skapa kategorier, vem ska kunna få ta bort kategorier. Taggar, om vi tar och pratar lite grann om taggar, hur ska vi använda taggar? Ska det, ska det skapas taggar per default? Ska vi ha en drös taggar från, från start så att säga, som vi använder oss av? Eller ska vi kunna lägga till, ta bort taggar och så vidare? Det finns många olika saker som rör både kategorier och taggar. Och det kan vara jättepraktiskt att ha en strategi för det där vad det gäller kategorisering och taggning redan från start. Mer saker att tänka på. Här är gisses, ni kommer inte kunna börja få hundra år. Det är så mycket att tänka på. I alla fall, mer saker att tänka på. Det finns i Wordpress någonting som heter sidor eller pages och det finns någonting som heter poster posts. Det finns även någonting som heter custom fields. Behövs det egentligen custom fields? Custom fields kan sägas kan vara en en egenskapad mellanting mellan sidor och poster. Det är saker som vi skapar själva. Sidor och poster finns så att säga rakt ur lådan men vi kan även skapa ett mellanting däremellan speciella poster eller speciella sidor om vi säger så. Om vi vill ha till exempel en filmrecension och vi vill skriva vi skriver skriva information om en film. Då kan vi göra... <coughs> sorry, då kan vi göra en... <coughs> sorry igen! Då kan vi göra helt enkelt en sorts sida som är precis anpassad för just hur ska en film se ut. Det finns något som heter Page template som helt enkelt eh, handlar om hur ser en sida ut. Den här Pagetemplaten den layoutas och det finns en del olika färdigställda layouter på just hur en page template ska se ut. Kanske är det någonting som vi behöver ändra på och det är oftast ingen dum idé att göra det där för faktiskt. Vi har kommit så långt in i jobbet. Man kan naturligtvis ändra utseende på allting när som helst men det är oftast ingen dum idé att ha lite ordning på vilka page templates man vill ha. Vi kanske vill ha en fullbreddare, kanske en tvåkolumnare, en tolvkolumnare eller så vidare. Va? Det finns många olika layoutmodeller vi kan använda oss av och de där kallar vi för Page Templates. Sidor. Hur ska sidor hålla sig, förhålla sig till varandra? Ska vi ha undersidor? Hur ska navigering se ut? Hur ska navigering fungera på sidan? Eh, första sidan som vi har på våran sajt, är det någonting som ska visa upp eh, senaste nyheterna som vi har eller ska det vara någon statisk, eh, någon statisk sida av något slag? Hur vill vi att första sidan ska se ut helt enkelt? Det är också sådana beslut man kan ta och såna saker har att göra med eh, bland annat layout och design i övrigt på sidan. Det är ingen dum idé att tänka igenom sånt först så att säga. Ännu mera grejer att tänka på. Det finns något som heter permalänkar. Permalänkar är helt enkelt hur länken ser ut. Ni vet om ni, om ni klickar på en sida så permalänken det är den här adressraden längst upp. Som default så är den där adressen som man får tämligen jätteful faktiskt. Och det finns sätt att göra den där på ett bra mycket snyggare sätt faktiskt. Man kan göra att den använder sig av texten ifrån titeln på sidan för att göra en liten snyggare permalänk. Så det där kan man definitivt göra. Det är bra att tänka ut permalänkstrukturen före man sätter igång och börjar. Det finns någonting som heter shortcodes också. Shortcodes är små textgrejer som man kan infoga i ett inlägg exempelvis. Så att tänka ut vilka shortcodes man ska ha i förväg det är ingen dum grej faktiskt. Mera saker att tänka på. När du installerar Wordpress så kan så att säga Wordpress en hel del saker. Men Naturligtvis så vill du att den ska kunna även andra saker. Det finns saker som inte funkar i default installationen så att säga och de sakerna vill du antagligen lägga till. Att fundera igenom vilken funktionalitet, det vill säga plugins, vilken funktionalitet vill du ha utav din sida? Vad finns det för olika plugins som man kan eh, installera helt enkelt? Om du vill ha Wordpress på ditt eget språk, naturligtvis. Wordpress finns översatt till massvis med olika språk. Och vill du ha Wordpress på något specifikt språk så kan det vara bra att tänka på också. Det finns plugins också. Många plugins är översatta till många olika språk. Men det kan ju definitivt vara så att det är något specialspråk som du vill ha. Kolla upp sånt där i förväg så att det verkligen finns så att säga. Låt oss säga att du har landat i en situation där det finns två lika bra plugins att välja på. Det ena pluginset är översatt och det andra är inte översatt. I sådana fall så kanske det är en lätt kamp att komma fram till vilket av de här två pluginsen som, som vi vill använda oss av. Så, att säga. så mycket saker att tänka igenom före vi har satt igång faktiskt. Sådär. Manualen tänkte jag nämna ett par ord om också. Manualen, det är ju som så att eh, vi som webbutvecklare tycker att Wordpress är jättepraktiskt att använda oss av. Eh, vi gillar Wordpress jättemycket. Ni kommer att antagligen göra det när den här kursen är slut i alla fall. Ni kommer då gilla Wordpress skarpt, skulle på. Eh, Wordpress är ett bra alternativ för både den som utvecklar sajter men dessutom för den som ska få sajten. Vi oftast inte utvecklar sajter för oss själva. Som ni kanske vet oftast är man ju anställd någonstans och har för uppgift att leverera sajt till någon annan. Och vad det gäller att utveckla sajt till någon annan så vill vi ju kunna utveckla en sajt och ge den här sajten till någon. När vi ger sajten till någon så är ju tanken att någon annan än just en webbutvecklare ska kunna göra saker. Att till exempel kunna byta telefonnummer på hemsidan, att kunna lägga till någon ny produkt på hemsidan. Ni vet, de här vanliga rutingrejerna, att kunna göra de här grejerna. Ni kommer att märka att i den här kursen exempelvis så som slutinlämning så ska ni göra en site och ni ska göra en manual. Den här manualen är tänkt som en, som en manual som den som får sajten ska kunna kunna ta och hantera sidan. Alla rutingrejer på sidan ska kunna göras med hjälp av den här manualen. Så med manualen i hand så ska jag som, som snickare eller jag som rörmåkare eller vad det nu är för människa som har fått sajten. Jag ska kunna gå in och ändra saker. Jag ska kunna, ska kunna lägga till saker och ta bort saker. Byta telefonnummer och byta adresser och skriva in att vi gör ett event i helgen och sådana där vanliga saker. Liksom. Det ska jag kunna göra på sajten utan att för den saken skulle nödvändigtvis behöva vara webbutvecklare för det. Om det är så att eh, du som eh, utvecklare av sajten kanske inte är den här primära användaren av sajten, om det är det där fallet ni vet som vi kallar för standardfall 1A, det vill säga läget där det är du som utvecklar sajten för någon annan. När du landar i den situationen, när det är någon annan som ska använda sajten, när du helt enkelt har utvecklat sajten för någon. I det fallet så vill du kunna banta Wordpress. Du vill inte ge den här, ja, låt oss säga fullständigt otekniska uppdragsgivaren. Du vill inte ge den vad ska man säger hela kraften i Wordpress på ett bräde liksom. Du vill se till att den här användaren kan göra kanske vissa saker. Den ska kunna lägga till produkter, den ska kunna byta telefonnummer men den ska inte kunna inaktivera viktiga saker, viktiga teman, viktiga plugins, stänga av hela sajten. Det finns säkerligen massvis med saker som ni som ni inte vill att den här användaren ska kunna göra. och Då är det praktiskt att ha Wordpress för Wordpress har från grunden en drös, jag tror det är sex stycken olika user levels och beroende på vilken user level man är så kan man göra olika saker. En hög siffra innebär att man har hög rättighet så att säga. Längst ner så finns det subscriber. Jag får inte göra så mycket annat än att besöka sidan. Och sen så finns det ökande nivåer och ökande saker du får lov att göra på sajten. Du kanske inte nödvändigtvis måste tilldela den högsta rättigheten till alla andra som har lust att använda sig av Wordpress. Så det finns massvis med olika user levels och de är synnerligen bra att använda sig av. Vi fortsätter resan i Wordpress om en liten stund. Hej så länge!